Hallå på er! Daniel heter jag. Vi är i vecka 42, hösten 2017. Och det här är första delen i vad jag hoppas ska bli en serie inspelningar om lite dagsaktuella händelser i samhället, samhällsfenomen, nyheter, kalla det vad ni vill, där jag gör en koppling till juridiken. Jag är juridiklärare på gymnasienivå. Jag gör absolut inga som helst anspråk på att belysa hela bilden eller göra extremt djupgående analyser. Utan det här är ett sätt att, för mig att på något sätt kommunicera att juridiken finns runt omkring oss hela tiden. Så ett litet frö till inspiration och nyfikenhet för juridik kanske. Framförallt. Idag, nu då, här vecka 42, så en dominerande nyhet är den här rörelsen som har väckts ur hashtag MeToo. Det vill säga på sociala medier där framförallt kvinnor delar med sig av på vilka sätt de har utsatts för olika typer av sexualbrott framförallt. Och jag ska börja med att säga att jag tycker att det är en helt fantastisk rörelse som har en oerhört fint syfte och plats på något sätt. I samhället. Alltså, den här typen av medborgarrörelser är fantastiska. De väcker väldigt starka känslor och förhoppningsvis får genomslag på en rad olika områden. Så att, skitbra, bara kör på den här fantastiska rörelsen som behövs för att belysa den här frågan. Så att, om vi inte pratar om sådana här saker i samhället så får vi aldrig en förändring och vi måste ha en förändring för vi kan inte ha ett samhälle där någon utsätts för sexualbrott. Det kan aldrig vara acceptabelt. Såklart. Det finns dock lite juridiska twister på det här som man kan behöva ta. Så att man, när man nu använder sin yttrandefrihet, som vi också skulle kunna prata om ur en juridisk vinkel, men det kan jag göra en annan gång kanske. Det gör jag i vissa av mina lektionsfilmer som ni kan hitta här också. Men när man använder då till exempel sociala medier för att bidra till den här typen av rörelser eller vad som helst, så kan det ibland vara så att man själv riskerar att begå ett brott. Och vi är skyldiga att veta vad som är rätt och fel, det vill säga vad som är brottsligt och inte brottsligt. Och i det här fallet så finns det ett brott som heter förtal och det pratar man om på nyheterna. Men man gör väldigt sällan kopplingen in i lagtext och in i juridikens fantastiska värld som jag tycker är så rolig och fin, som jag gärna då vill dela med mig lite grann. Så att det här blir ett sätt att på ett så kortfattat och enkelt sätt som möjligt prata om brottet förtal i förhållande till det väldigt aktuella fenomenet, den aktuella rörelsen, hashtag MeToo, som den heter här. Den heter lite olika i olika delar av världen ska jag säga. Jag klickar ner mig själv här lite grann så att ni ser att jag har brottsbalk här. Brottsbalk är en lag som innehåller väldigt många olika typer av brott. Man hittar en lag genom att googla på lagens titel. Kan vara ett sätt i alla fall att hitta en lag. Ganska enkelt sätt. Alla lagar finns på Svensk författningssamling, riksdagen.se. Andra avdelningen har vi massa brott. Det kallas för brottskatalogen. Vi ser till exempel att sjätte kapitlet heter om sexualbrott. Så att vill man nu fördjupa sig mer i sexualbrotten så kan man gå in och göra det. Det kanske blir en annan prata någon gång att jag kan snacka lite om det. Men nu var det som sagt var förtalbrottet jag tänkte prata om. Och det har vi femte kapitlet, första paragrafen. Femte kapitlet heter om ärekränkning. Så här säger man då, femte kapitlet, första paragrafen brottsbalk, det är en lagrumshänvisning som vi inom juridiken jobbar med när man ska hänvisa till. Typ som att källhänvisa till vad som helst så kan man källhänvisa till en lag. Och närmare bestämt så är det första stycket jag tänker att vi ska börja prata om här. Det står så här, den som utpekar någon så som brottslig eller klandervärd i sitt levnadssätt eller eljest, ibland använder man konstiga ord i juridiken. Och så. De byts förhoppningsvis ut när man moderniserar lagen. Men eljest kan vi säga typ, eller annars lämnar uppgift som är ägnad att utsätta denna för andras missaktning döms för förtal till böter. Så att till exempel, som nu då händer ibland under liksom den här hashtag MeToo, är att man delar en berättelse och så kopplar man den till en specifik person. Kanske med bild, kanske med namn.
och skriver då att den här personen har utsatt mig för det här brottet. Och då ser vi här att den som utpekar någon så som brottslig kan dömas för förtal. Inte säkert. Jag säger inte att man inte ska göra detta. Det kanske behövs för den här rörelsens kraft på något sätt. Det kanske är detta som behövs för att vi ska få till en samhällsförändring. Beslutet att publicera saker, det ligger ju hos alla som individer. Om man inte jobbar på till exempel en tidning, för då ligger det ju hos ansvarig utgivare såklart. Men annars så ligger det ju hos dig och mig att bestämma vad vi vill publicera. Men man ska vara beredd på att det kan finnas en risk att man då själv begår ett brott. Men ändå all form av publicering av namn kopplat till att den personen har begått ett brott. Är all sån publicering förtal? Nej, för då har vi andra stycket. Och där tänker jag att vi ska prata om ett par saker. Dels så ska vi prata om att om omständigheterna har varit sådana att det är försvarligt att lämna ut uppgiften, då kan man komma undan med det, trots att man har hängt ut någon som brottslig. Och vad det betyder egentligen, ja, min tolkning av det är att det betyder att typ offentliga personer, sådana som är kanske i en offentlig maktposition, en politiker, en mediafrontfigur, kanske en elitidrottare och så vidare. Där finns det kanske ett allmän intresse att veta att den här personen är misstänkt för ett brott eller har begått ett brott. Och då kan det vara okej att publicera det här. Så det avgörande blir helt enkelt, finns det ett allmänintresse? Vem avgör det? Ja, det är ju domstol som avgör i efterhand. Så man kan inte få någon slags förhandsbesked här på fall jag får hänga ut den här personen eller inte. Utan gör man det så får man vara beredd på att det kan bli en rättslig konsekvens. Att det av domstol i efterhand bedöms som att nej, men den här personen, det fanns inget allmänintresse i att publicera de här sakerna om den här personen. Det är det ena. Det andra är att det ska finnas någon form av sanningshalt i det man skriver. Det vill säga ryktespridning som bygger på helt falska grunder har större sannolikhet att anses vara förtal än att man sprider uppgifter som visar sig vara sanna. Så att här finns det egentligen två saker som jag vill att man tänker på. Det vill säga det första, finns det ett allmänintresse med att jag publicerar namn och bild? Eller namn eller bild. Kommer man fram till att ja, men jag tycker att det finns det. Ja, då får man göra det. Då får man publicera. Så får man stå för konsekvenserna att det eventuellt av en domstol inte anses vara ett annat intresse. Och för det andra, att sprida falska uppgifter är då ett brott, förtalbrott. Eller har i alla fall större sannolikhet att bedömas vara förtalbrott. Jag kan inte sitta här och säga vad som är ett förtalbrott, för det är upp till domstol att avgöra i varje enskilt fall. Och det är ingen som kan göra på annat sätt än att domstol gör det. Men de generella, de liksom bakomliggande förutsättningarna har ni här. Så att, fantastisk rörelse, hashtag MeToo. Den behövs för samhällsdebatten, det behövs för att vi ska åstadkomma en förändring. När man publicerar saker, var medvetna om att det finns ett brott som heter förtal och tänk en extra gång över publicering av namn och bild så att man inte hamnar i ett läge där det är man själv som har begått ett brott. Härligt, hoppas att det här var till nytta och att ni tyckte att det var lite småspännande också. Ha det gott, hej!